lite övriga tips i OneNote. Precis som i andra Office-program så finns det lite grundinställningar under arkiv och alternativ. Här finns bland annat lite om vilken storlek man vill ha som grund, lite språkkontroll. Där finns också språk om du nu vill ändra mellan svenska och engelska där. Och naturligtvis det här med att man kan anpassa menyfliksområdet om man skulle vilja och några andra saker. Sen finns det här med avsnittsgrupper och undersidor. För normalt så tänker man ju bok, avsnitt, sida. Men det går att ha avsnitt också. Den heter ju ny avsnittsgrupp där om man skulle vilja ha. Och även när det gäller sidorna som jag har här till exempel har jag undersidor här till den. Och det gör man i princip så här. Va? Om jag har skapat en ny sida. Jag får heta kolla idag. Och så vill jag lägga den som en undergrupp till den där. Så gör jag bara så, drar den och så gör jag på det sättet. Nu har den blivit en undergrupp. Drar jag ut den igen så är den helt plötsligt en huvudsida. Så det är ett tips som inte är så jäkla dumt. Sen då så har vi det här med taggar som jag tidigare visade. Jag sa att man kan ju tagga någonting med någonting man tycker är värdefullt av olika saker. Och sen då så kan man när man går på sök efter taggar så kan man hitta alla de sakerna där som man har taggat. Kan vara värdefullt ibland. En bra sak också, under historik så hittar man någonting som heter papperskorg för anteckningsböcker. Allting man kastar bort har faktiskt, kan ju vara så att man behöver spara eller titta på det igen. Och då kan man hitta dem där och de ligger kvar normalt i 60 dagar. Under visa så har vi sen också det här med att man kanske vill ha någon annan färg. Lite trist med bara vitt, va? Så vi kan väl köra den bakgrunden här. Här kan man också ha linjering om man skulle vilja. Och här kan man också, om man tycker att det syns lite otydligt, så kan man naturligtvis zooma in saker eller zooma ut saker i den här. Självklart så finns här också ett sökfält precis som på alla andra Office-platser. Och den är väldigt lätt sökt. Någonting som också är bra under hjälp så finns det något som heter visa utbildning och där finns också ett antal filmer som Microsoft naturligtvis har gjort då, som ett komplement till de här filmerna du ser som det får av oss. Och en annan sak jag tycker är väldigt värdefull är den här, visa. Och sen heter den docka på skrivbordet och det är ju så att om jag nu vill sitta och jobba med saker samtidigt som jag skriver så kan jag lätt här byta vy till någonting annat, men då ändras inte den här sidan där jag skriver i OneNote. Den kan också vara värdefull. Där fick du några extra